Hade bråttom. Men vad trevligt. Lisa, jag sökte lite inför att... Nu ska jag bli gott med lite morgonkaka. Va? Vem har tagit morgonkakan? Ja, nej, inte vad det gör. Någon av er måste det vara. Gustav, bra att du kom. Du måste hjälpa till att lösa det här mysteriet. Vad är det som har hänt? Morgonkakan är borta. Det var bara de här tre vid fikabordet. Alltså måste det vara någon av dem som tagit kakan. Och ätit upp den? Ja. Det här är en riktig nöt alltså. Men det ska vi nog kunna lösa. Jag får göra förhör med de tre misstänkta. Vi börjar med Sigge. Va?